Jag ska ge ett exempel på en tredjegradsekvation med de här rötterna. Och Då gör jag den i faktorform så här. Jag skriver tre parenteser så här. Lika med noll. Och så vill jag att första parentesen ska bli noll när x är lika med minus ett. Och då får jag skriva x plus ett. Stoppar jag in minus ett så blir det noll här. Och Då spelar det ingen roll vad de här parenteserna visar. Resultatet blir ju noll. Multiplikation med noll blir noll. Och så sen gör jag likadant här men då blir det x-1. minus ett. Den här parentesen blir 0 när x är 1. Och så sätter jag in en 4. Så blir det minus 4 för att det här ska bli 0. Och här då så har jag skrivit en tredje grads ekvation i faktorform då.